Nu är det din tur, nu är det ditt år. Nu kör vi! Idag ska vi prata om en av de viktigaste bitarna för att du ska få det resultatet du önskar. Vi ska prata om våra näringsämnen och vi ska prata om rätt kost. Det vanligaste felet folk gör som inte når sina mål är att de äter fel sammansättning på tallriken eller fel sammansättning av dessa tre näringsämnena. Vi kommer ta upp ett näringsämne i taget. Vi kommer börja med kolhydraterna. Kolhydraterna behöver vi för att det ger oss energi, det är alltså vår bensin. Är du en person som rör dig mycket, då ska du äta mycket kolhydrater. Bröd är en bra kolhydratkälla. Det du ska tänka på när du väljer bröd är att du får gärna innehålla mycket fibrer och gärna vara en osötad variant, och det gäller för hela familjen. Pasta och ris är också otroligt bra på kolhydratkällor. Det här behöver du om du rör på dig mycket. Är du en person som inte tränar så mycket, ta det lite försiktigt med de här. Det ska vara rätt mängd på tallriken. Och nu till det som du kan ösa på och äta hur mycket som helst så du sprutar öronen. Vi pratar om frukt och grönsaker. Här innehåller väldigt mycket vitaminer och mineraler. Och det finns en liten anledning att de har lite olika färg. Så därför blanda färg och form på tallriken. Oavsett om du tränar lite eller mycket, ät ordentligt. Det här hjälper dig nå ditt mål. Det här hjälper dig hålla dig frisk. Nu ska vi prata om proteinerna, nästan mitt favoritämne. Proteinerna är inte din energikälla direkt, utan här har du dina byggstenar till alla celler i hela kroppen. Har du som mål att bygga lite muskelmassa, har du som mål att få finare hår, hud eller naglar, satsa på proteinet. Fördelen med protein är också att det minskar sötsug och det är väldigt mättande. Bra för dig som kanske tänker att jag borde sluta äta godis. Proteinrik mat kommer framförallt ifrån djurriket. Kött är ett bra alternativ. Jag kan ju tycka då att man bör satsa på ett kött som har låg fetthalt, så du inte får i dig kalorier som du inte vill ha, utan du är ute efter byggstenarna. Jag brukar säga lite skämtsamt så här, ju snabbare djur, ju bättre kött. Gris, inte så snabb. Hjort, jättesnabb. Kyckling är en alldeles utmärkt proteinkälla. Det har dessutom bättre fettsammansättning än vad kött har. Satsa på kyckling och du kan få lite mer muskelmassa. Min favoritproteinkälla nummer ett, fisk. Det är nämligen så här, du får jättebra protein men du får dessutom mängder av bra fetter, och det kommer vi prata om alldeles strax. Bra tips till familjer, barn, skär laxfilé i små kuber, rulla det i lite ströbröd och stek det som en liten fiskpinne. Så blir det en väldigt bra proteinrik middag. Ägg kan man säga att det är Guds gåva till mänskligheten. Den innehåller nämligen alla vitaminer och mineraler som finns, utom just C-vitamin. Den innehåller dessutom väldigt mycket protein. En omelett, äggröra, perfekt proteinkälla. Sen har vi ju alla våra mejerivaror som också kommer från djurriket. Keso, en jättebra tips om man vill ha en bra proteinkälla till ett mellanmål till exempel. Blanda keso med frukt eller bär, du får ett proteinrikt, väldigt bra mellanmål. Nu ska vi prata om ett av de viktigaste näringsämnena, nu ska vi prata om fett. Fett är oerhört viktigt för kroppen eftersom det är en viktig byggsten till våra celler. Hela vår kropp är uppbyggd av celler. Funkar inte cellerna så funkar ingenting. Fett är även en energikälla. Det är viktigt för oss som vill kanske ha mer energi och öka vår fettförbränning att vi stoppar i oss rätt sorts fetter, och det ska alldeles strax gå igenom. Olivolja är viktigt. Den här är rik på enkelomättade fettsyror. Viktigt för våra blodkärl, för vårt hjärta och för fettförbränningen. Om vi får i oss fett så känner kroppen så här, skönt, den här människan har förstått. Vi äter fett, då vågar jag bränna fettet som finns på lagret. Det skånska guldet, rapsoljan, den här är då rik på omega-3-fetter. Omega-3-fetter är oerhört viktigt för hälsan och celluppbyggnaden. Det har visat sig att de som ökar sitt omega-3-intag, de ökar även resultaten i sin träning. Barn blir smartare av att äta omega-3. Omega-3 finns även i fisk, som vi pratade om när vi pratade i proteinkapitlet. Nu ska vi prata om kokosfett. Och det har man pratat om, det är ganska så sena rön inom träningsvärlden. Kokosfett har visat sig, det är en kort kolkedja, betyder att den vill inte sparas på lagret utan den förbränns nästan med en gång. Det går väldigt bra att steka i den här kokosfettet, smakar inte kokos. Poppa popcorn i kokosfett blir rena rama hälsokosten. Tips på bra mellanmål kan ju vara nötter till exempel. Se bara till att det inte är någon som är allergisk i närheten. Valnötterna, min favorit, för den har hög andel omega-3. Omega-3 kan annars vara svårt att hitta källor till.
Valnötter, rikt på omega 3. Annars har du alla sorters nötter. Vi har cashewnötterna här. Jättegoda på mellanmål eller att rosta och ha i salladen. Linfrö, krossade eller hela. Nu är det så här att om man är ute efter fettet som finns i linfrö, omega 3 fett finns i linfrö, så bör man ta de krossade, annars har de tendens att komma ut likadant som de kom in. Men vill man ha gymnastik för tarmarna och magen så bör man köpa hela. Vill man ha båda, blanda. Alla sorters frön och nötter är perfekt att pimpa salladen eller måltiden med. Till exempel de här pumpakärnorna. Jättegoda att rosta torrt i en stekpanna och sen ha på en sallad till exempel. Strö lite fetaost över så får du en väldigt proteinrik och fettrik och god sallad. Se nu till att ha rätt sammansättning på din tallrik. Kolhydraterna från växtriket, proteinerna från djurriket och så de goda fetterna. Sikta in kikarsiktet på det du får äta istället för det du inte får äta. Det blir mycket roligare då. I nästa avsnitt ska vi prata om hur man går vidare i sin träning, utvecklar den och håller motivationen uppe.